svenska skogarna år 1902. Med järnvägsräls på axlarna ett törstigt gäng sågs gå. Vi skulle ralla järnväg långt upp till Luleå. Vi frös, vi svalt men drack och slogs och festade ändå. Vi frös, vi svalt men drack och slogs och festade ändå. Med tattar Erik, svarte Karl och knivar Sven och Jo. Ja, efter många veckor gått till Hudiksvall vi kom. Där satt vi på hotellet och drack ett glas en kväll. När plötsligt vi störda blev utav en hisklig smäll. När plötsligt vi störda blev utav en hisklig smäll. För det var Jonne Sprängaren som firar med salut. Med fyra kilo sprängdeg och med några skål på en krut. Han sköt rätt i arresten så att dörrarna flög ut. Och alla de i gänget som var finkade slapp ut. Ja, alla de i gänget som var finkade slapp ut. Men vila blev för oss ej lång, det varade en dag. Vi flyktade från Hudiksvall, från borgare och lag. Och när vi kom mot Bergsjö så spåra trallan ur. För där tog järnvägsrälsen slut och därmed upp vår tur. För där tog järnvägsrälsen slut och därmed och vår tur.